Ja, hopp. Klar! Hopp langsam. Nej! Hopp! Hur var jag? Kom igen! Hopp på en plats. Hela tiden, för då blir det hårt där. Hopp längre fram. Ja, jag kan göra det riktigt. Kom igen. Jag är skikligt spänt här. Du hoppar ju i stan. Stupar du fram. Passa Kristina. Jag vill inte gå snett på den här. Flötta mig. Du klarar inte att hoppa helt dit. Kristina. Hon kommer inte helt dit uansett. Jag tror du går lite längre ner på taket. Aldrig driv på det.